Rutherford är född den 30 augusti 1871 i Brightwater i Nya Zeeland. Han dog den 19 oktober 1937 i England och han blev 66 år gammal. Hans mest välkända påkomst är att han gjorde om Josef Jan Thomsons Bohr-modell till planetmodellen. Han kom även på att det fanns atomkärna i atomerna. Bohr är född den 7 oktober 1885 i Köpenhamn i Danmark. Han dog 18 november 1962 i Danmark och han blev 77 år gammal. Han var känd för att göra om planetmodellen till atommodellen som vi använder idag. Och han kom på att atomer kan existera vid olika energitillstånd. Han fann även att atomer har så kallade energinivåer. Bohr-modellen är Josef John Thomsons upptäckt. Han upptäckte detta med katodstrålning. Med denna upptäckt hade han hittat mindre byggdelar i atomer. Han kallade dem elektroner. Men det fanns något annat i atomen som var positivt för att atomer är neutrala. I detta ämne låg elektroner som är russin i en vetebulle och därför kom han ut Bohr-modellen. Ta tillbaka. Planetmodellen upptäcks av Rutherford. Då drog han slutsatsen att det måste finnas en positiv kärna i mitten av atomerna. Bara de kärnor i Ruffords stråle som kommer rakt... Bara de kärnor i Rutherfords stråle som kommer rakt mot atomkärnan studsade tillbaka. De andra kunde passera igenom mellan kärnan och elektronerna. Enligt Rutherfords teori kretsade elektroner i banor kring kärnan likt planeterna runt solen. Atommodellen är en modell vi använder idag, men den är gjord från planetmodellen som är gjord av Bohr-modellen. Den skapades av Bohr och modellen visar att elektronerna har specifika banor runt atomkärnan. Och det kan de kan förflytta sig mellan banorna, så som en satellit kan byta gravitationsbanor. Energinivåer är olika lägen som elektroner kan befinna sig i då de har olika stora laddningar. Bohr upptäckte även att elektronerna kan hoppa mellan det så kallade skalen runt atomkärnan. Och när det då gör det så skickas det ut energi i form av ljus. Färgen på ljuset beror på hur stor hoppet är elektronerna gör. Och elektronerna kan även hoppa bakåt och då så absorberar atomen istället ljus istället för att skicka ut det. Och det var allt för den här presentationen.